Lektion 1. Acceptans och förståelse. Jag var tvungen att acceptera att alla inte delar mitt perspektiv. Ja, ibland är det svårt att förstå olika åsikter. För de flesta av mina landsmän är det en annan verklighet. Det är viktigt att lyssna och känna empati för deras erfarenheter. Absolut. Acceptans kan leda till bättre samtal och lösningar. Jag håller med. Vi måste skapa ett utrymme för öppen dialog. På så sätt kan vi överbrygga klyftor och bygga förståelse. Låt oss uppmuntra till fler diskussioner inom vårt samhälle. Ja, det är viktigt att främja en kultur av respekt och lärande. Lektion 2. Rumsbekvämligheter. Kylskåpet i detta rum är perfekt för vår vistelse. Ja, vi kan ta varma drycker och hålla snacks fräscha. Titta, det finns också en TV och ett skrivbord som vi kan använda. Det gör det bekvämt att koppla av och få lite arbete gjort. Jag älskar att vi har alla dessa bekvämligheter till hands. Det är jättebra. Vi kan verkligen njuta av vår tid här bekvämt. Jag är glad att vi valde denna plats. Det känns som ett hem hemifrån. Absolut. Låt oss göra det bästa av det under vår vistelse. Jag håller med. Med allt vi behöver ska det vara en rolig upplevelse. Lektion 3. Dela dåliga nyheter. Jag har dåliga nyheter till dig angående våra planer. Åh nej, vad hände? Jag är rädd att det handlar om våra medborgare och senaste händelser. Det låter allvarligt. Snälla berätta mer. Det har inträffat incidenter som påverkar människor som älskar fred över hela världen. Det är hjärtskärande. Vi måste hitta sätt att stödja dem. Jag håller helt med. Det är viktigt att stå tillsammans i tuffa tider. Ja, vi bör öka medvetenheten och hjälpa så mycket vi kan. Låt oss diskutera hur vi kan bidra positivt till situationen. Lektion 4. Vädersamtal. Det är uppfriskande när regnet kyler ner allt. Sant, men jag hoppas att det klarnar innan vårt utomhusevenemang. Ja, vi behöver verkligen fint väder för att det ska bli lyckat. Jag håller med. Det skulle vara en besvikelse om regnet påverkade våra planer. Låt oss hålla ett öga på väderprognosen tillsammans. Bra idé. Vi kan justera våra planer om det behövs. Förhoppningsvis går regnet över snabbt. Håller tummarna. Jag ser fram emot att njuta av den friska luften. Jag också. Låt oss vara optimistiska om vädret. Lektion 5. Trädgårdsarbete. Jag måste säga, jag föredrar verkligen trädgårdsarbete. Det hjälper mig att varva ner efter en lång dag på jobbet. Det låter underbart. Vad brukar du odla i din trädgård? Jag odlar en mängd olika grönsaker, som tomater och paprika. Men jag älskar också att odla örter som basilika och mynta. Färska örter kan göra sådan skillnad i matlagning. Jag kan bara föreställa mig hur tillfredsställande det måste vara att använda något du själv har odlat. Absolut. Det är något speciellt med att plocka färska råvaror direkt från din egen bakgård.
Har du några blommor också? Eller är det bara grönsaker och örter för dig? Jag har blommor. Jag planterar solrosor och ringblommor för en skvätt färg. De måste tillföra sådan skönhet till din trädgård, särskilt när de är i full blom. Ja, och de lockar till sig fjärilar, vilket gör hela upplevelsen ännu mer magisk. Lektion 6. En julsång. Har du någonsin läst A Christmas Carol? Det är en så fascinerande berättelse om en rik men snål gammal man, Ebenezer Scrooge. Ja, han vägrar helt att ge sina anställda en anständig lön eller ens önska dem en god jul. Exakt. Det är svårt att tro att någon kan vara så snål, speciellt under semesterperioden. Det jag tycker är intressant är hur han förvandlas efter de där spöklika besöken på julafton. Rätt. Spökena visar honom konsekvenserna av hans handlingar, vilket verkligen får honom att reflektera över sitt liv. Det är en kraftfull påminnelse om vikten av vänlighet och generositet. Och mot slutet blir han en helt annan person som omfamnar julens anda. Hans förändring är så inspirerande. Det visar att det aldrig är för sent att förändras till det bättre. Absolut, det är en tidlös lektion som resonerar med alla, oavsett ålder. Lektion 7. Hawaii, naturliga skönhet. Visste du att Hawaii är hem för många vackra blommor och träd? Ja, det är fascinerande. De första människorna som bodde på Hawaii var polynesierna, som tog med sig sin kultur och traditioner. De uppskattade verkligen den naturliga skönheten runt dem, eller hur? Verkligen. De använde de rikliga resurserna till mat, medicin och till och med för sina vackra hantverk. Det är häpnadsväckande hur kopplade de var till naturen och hittade harmoni i sin omgivning. Och den kopplingen är fortfarande uppenbar idag i Hawaiis kultur och festivaler. Absolut. Sättet de firar sitt arv genom hula och musik är verkligen inspirerande. Det får mig att vilja besöka och uppleva den skönheten och kulturen på egen hand. Du borde definitivt gå. Landskapen och traditionerna är något du aldrig kommer att glömma. Lektion 8. Shopping för kvalitet. Jag har märkt att priserna kan variera ganska mycket när man handlar kvalitetsartiklar. Ja, men jag tror att rimliga priser ofta återspeglar rimlig kvalitet. Tycker du inte? Definitivt. Det är viktigt att balansera kostnad med kvalitet för att få bästa valuta för pengarna. Exakt. Det är frustrerande när du betalar mycket, bara för att upptäcka att produkten inte uppfyller förväntningarna. Det är därför jag alltid läser recensioner innan jag köper. Det hjälper mig att fatta välgrundade beslut. Smart drag. Lite forskning kan rädda dig från besvikelse i det långa loppet. Jag tycker också om att stödja lokala företag som erbjuder kvalitetsprodukter till rimliga priser. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det känns bra att bidra till samhället samtidigt som man får bra affärer. Ja, det är en win-win situation för alla inblandade. Lektion 9. Dansstilar. Du vet, sättet som jag dansar på är helt annorlunda än det som min mamma dansar. Verkligen. Hur skulle du beskriva din dansstil jämfört med hennes? Jag brukar vara mer modern och energisk, medan hon föredrar traditionella stilar som har mycket grejs.
Det låter intressant. Varje stil måste ha sin egen unika dragningskraft. Absolut. Jag älskar hur dans kan utvecklas över generationer och speglar olika influenser. Det är fascinerande att se hur personliga upplevelser formar våra rörelser och uttryck. Ja, och dans kan vara ett så kraftfullt sätt att få kontakt med andra och uttrycka känslor. Det tror jag också. Den kan berätta en historia utan att behöva några ord alls. Exakt. Det är en av de vackra aspekterna av dans som lockar så många människor. Lektion 10. Punktlighet. Ja, punktlighet värderas högt i många kulturer, särskilt i affärsmiljöer. Jag håller med. Det är viktigt att komma i tid till möten för att visa respekt för allas schema. Absolut. Det sätter en professionell ton och visar ditt engagemang. Och att vara sen kan orsaka onödig stress för alla inblandade, tror du inte? Ja, det stör samtalsflödet och kan leda till missförstånd. Det är därför jag alltid försöker planera i förväg och åka tidigt för att undvika stress i sista minuten. Smart tänkande. Det är mycket lättare att koppla av när du inte är orolig för att komma för sent. Exakt. Dessutom får du en chans att förbereda dig och samla dina tankar om du kommer tidigt. Definitivt. Det kan göra en betydande skillnad i mötets effektivitet. Lektion 11. Historiska reflektioner. För sanningen är att det var så här vi varnades att det skulle vara. Historien upprepar sig ofta. Det är ett kraftfullt uttalande. Jag tycker att vi alltid bör lära oss av det förflutna för att undvika att göra samma misstag. Exakt. President Reagan talade ofta om vikten av att förstå vår historia. Ja, han betonade att medvetenhet om historiska händelser kan styra våra framtida beslut. Det är fascinerande hur lärdomarna från det förflutna kan resonera med samtida frågor. Absolut. De påminner oss om att tänka kritiskt kring de val vi gör. Och ibland kan det vara en väckarklocka att vidta åtgärder innan det är för sent. Det är avgörande för oss att engagera oss i diskussioner om vår historia och dess implikationer för idag. Definitivt. Endast genom att förstå var vi kom ifrån kan vi slå en bättre väg framåt. Lektion 12. Matlagningstips. Ibland kan det vara lite knepigt att laga mat, men jag har några tips som kan hjälpa. Åh, jag skulle älska att höra dem. Vad föreslår du? Se bara till att knåda degen väl. Det hjälper verkligen att utveckla glutenet för bättre konsistens. Det låter viktigt. Jag hoppar ofta över det steget när jag har bråttom. Jag förstår, men att ta den extra tiden kan göra en värld av skillnad i slutprodukten. Det ska jag definitivt ha i åtanke nästa gång jag bakar bröd. Det är också avgörande att låta degen vila. Det låter smakerna utvecklas mer fullständigt. Bra tips. Jag kan se hur det skulle förbättra smaken avsevärt. Matlagning handlar om tålamod och övning. Ju mer du gör det, desto bättre blir du. Lektion 13. Matupplevelse. Absolut. Efter att ha lagt upp maten på tallriken är det viktigt att lugnt återvända till bordet. Ja, det skapar en roligare middagsupplevelse när alla är fasta och redo att äta.
Jag tror att det bidrar till atmosfären, vilket gör att alla kan uppskatta måltiden tillsammans. Exakt. Dessutom ger det dig en stund att reflektera över den utsökta maten du just har valt. Och att dela måltiden med andra gör det ännu mer speciellt. Jag älskar hur mat kan föra människor samman och skapa bestående minnen. Ja, det är ett universellt språk som överskrider kulturella gränser. Att äta tillsammans är ett så meningsfullt sätt att ansluta och dela historier. Absolut. Det är en av livets enkla nöjen som aldrig bör förbises. Lektion 14. Morgonrutin. Absolut, jag kommer att ställa in väckarklockan för dig också. Det är inga problem alls. Det är så omtänksamt av dig. Morgnar kan vara så bråttom om du inte är förberedd. Jag förstår helt. Att ha en pålitlig väckarklocka kan verkligen göra skillnad. Det hjälper att börja dagen på rätt fot, speciellt när du har viktiga planer. Exakt. Jag tror att en god morgonrutin sätter tonen för hela dagen. Jag kunde inte hålla mig mer. Jag gillar att ta en stund för att njuta av en kopp kaffe innan jag dyker in i mina uppgifter. Det låter härligt. Lite avkoppling på morgonen kan göra underverk för produktiviteten. Ja, det handlar om att hitta den där balansen mellan att vara organiserad och att ha tid för sig själv. Absolut. Det är viktigt att vårda både vårt ansvar och vårt välbefinnande. Lektion 15. Vintervärme. Du vet, när kylan lägger sig, älskar jag att ha mina vantar på händerna. De håller mig mysig medan jag vandrar utanför. Det låter härligt. Jag virar ofta en mjuk halsduk runt halsen för att blockera de kyliga vindarna, vilket gör att vinterpromenaderna känns mycket varmare. Absolut. Det är något magiskt med hur snön glittrar när du är helt samlad. Tycker inte? Ja, det förvandlar verkligen världen till ett vinterlandskap. Jag njuter av att se snöflingorna dansa i luften när jag promenerar. Och efter en lång promenad i kylan finns det väl inget bättre än att komma hem till en varm drink? Definitivt. En varm choklad med marshmallows är mitt favoritsätt att värma upp efter att ha varit ute. Det låter så inbjudande. Jag kanske måste prova det nästa gång jag kommer in från kylan. Du borde. Det är den perfekta godbiten att njuta av samtidigt som man minns de vackra snöiga scenerna. Jag kan nästan smaka det nu. Vintern ger verkligen en så unik charm till våra vardagliga stunder, eller hur? Lektion 16. Vandringsäventyr. Ja, jag fullkomligt älskar att vandra. Det finns några fantastiska stigar i närheten som ger fantastisk utsikt och frisk luft. Det är underbart. Har du varit bott på Green Mountain Trail? Jag har hört att den erbjuder hisnande landskap och en uppfriskande utmaning. Jag har. Utsikten från toppen är värd varje steg. Du kan se milsvida och känslan av prestation är oslagbar. Det låter otroligt. Jag tycker om att vara i naturen, speciellt när stigarna är omgivna av pulserande träd och vilda djur. Exakt. Det är något så vitaliserande med att vara ute, borta från vardagens liv och rörelse. Och den friska luften är en bonus. Jag kommer alltid tillbaka och känner mig pigg och redo att ta itu med vad som helst. Du borde definitivt vara med nästa gång.
Det är alltid roligare att vandra med en vän för att dela upplevelserna. Jag skulle älska det. Att utforska naturen tillsammans låter som ett perfekt sätt att tillbringa dagen. Låt oss planera det snart då. Stigarna kallar på oss och jag kan inte vänta med att komma ut på stigen igen. Lektion 17. Hälsosam kost. Låter bra. Vi kan lägga till lite grillad kyckling för protein till vår sallad. Det kommer att göra det mycket hjärtligare. Absolut. Grillad kyckling ger inte bara smak utan ger oss också den energi vi behöver för dagen som kommer. Dessutom är den så mångsidig. Vi skulle kunna krydda det på så många sätt att hålla saker spännande. Exakt. Jag älskar att experimentera med olika marinader och kryddor. Det gör varje måltid till en härlig upplevelse. Och det passar perfekt med färska grönsaker. Vi kan skapa en färgstark och näringsrik maträtt. Ja. Jag känner mig alltid så nöjd efter en måltid som kombinerar hälsosamma ingredienser med fantastisk smak. Låt oss göra det till vårt mål att testa nya recept tillsammans. Det ska bli kul att laga mat och njuta av hälsosamma måltider. Jag kunde inte hålla med mer. Att laga mat tillsammans är en underbar samvaroupplevelse och vi kan dela med oss av tips på vägen. Då är det klart. Hälsosam kost kommer att bli vårt nya äventyr och jag kan inte vänta med att komma igång. Lektion 18. Hitta boende. Vet du några bra hotell i det här området? Jag letar efter en bekväm plats att bo på under mitt besök. Ja, jag rekommenderar att du kollar in Hilton. Det har underbara bekvämligheter och är bekvämt beläget nära populära attraktioner. Det låter perfekt. Jag uppskattar att ha allt inom gångavstånd när jag reser. Absolut. Dessutom har hotellet en fantastisk restaurang och ett härligt poolområde där du kan koppla av efter en hektisk dag. Det är precis vad jag letar efter. Jag älskar att varva ner med en god måltid och ett dopp i poolen. Du kommer garanterat att trivas där. Personalen är vänlig och alltid redo att hjälpa till med alla önskemål. Det är betryggande att höra. En välkomnande atmosfär kan göra stor skillnad i en reseupplevelse. Definitivt. Det är skönt att känna sig hemma, även när man är borta. Jag ser fram emot att kolla in det. Tack för rekommendationen. Det gör planering så mycket lättare. Lektion 19. Att säga hej då. Jag är glad att du gillar dem. Det är alltid trevligt att dela det vi tycker om med varandra. Ja, det har varit en härlig kväll, men det börjar bli sent. Jag tror att jag måste gå nu. Tiden går fort när man har roligt. Jag förstod inte hur sent det hade blivit. Det gör det verkligen. Jag uppskattar alltid våra samtal. De förgyller min dag. Samma här. Jag ser fram emot vår nästa chatt. Det är något jag verkligen tycker om. Jag också. Jag kommer att tänka på vår diskussion tills dess. Särskilt de roliga ämnena vi tog upp. Låt oss se till att fortsätta där vi slutade nästa gång. Jag har så mycket mer att dela. Definitivt. Jag kommer att ta med några nya idéer att diskutera och vi får en trevlig stund till. Låter som en plan. Tills dess, ta hand om er och ha en underbar kväll. Lektion 20. Effektiv planering. Låt oss se om några effektivitetsvinster kan göras i vårt projekt. Effektivisering av vår process kan spara oss tid. Det låter rimligt. Kan vi också titta på verktyg som kan hjälpa oss att hantera våra uppgifter mer effektivt?
Absolut. Det finns flera appar där ute som är utformade för att förbättra produktiviteten och samarbetet. Stor. Jag tror att använda teknik på ett klokt sätt verkligen kan förändra hur vi arbetar tillsammans. Säkert. Det handlar om att hitta rätt balans mellan verktyg och vår personliga touch. Exakt. Jag tror att om vi kombinerar vår kompetens med effektiva verktyg kan vi uppnå enastående resultat. Jag är glad över att utforska detta ytterligare och upptäcka vad som fungerar bäst för vårt team. Jag också. Låt oss avsätta lite tid för att brainstorma och implementera nya strategier. Det kommer att bli en givande process. Jag ser fram emot att se de positiva förändringar vi kan göra. Lektion 21. Landmärken i närheten. Det är ungefär 10 minuters promenad härifrån till parken. Perfekt för en liten promenad efter vårt möte. Stor. Finns det något landmärke i närheten som vi bör kolla in när vi är i området? Ja, det finns en vacker historisk fontän som är ganska populär bland både lokalbefolkningen och turister. Det låter härligt. Jag tycker om att lära mig om historien bakom sådana platser. Det ger djup till upplevelsen. Du kommer att älska det. Fontänen är omgiven av vackra trädgårdar, vilket gör det till en perfekt plats att koppla av. Jag kan redan föreställa mig det. En lugn miljö att varva ner efter en hektisk dag låter underbart. Exakt. Dessutom finns det ofta lokala konstnärer som visar sina verk i närheten, så det är en fröjd för ögat också. Vad härligt. Jag uppskattar alltid chansen att stödja lokala talanger samtidigt som jag njuter av landskapet. Låt oss göra det till vårt lilla äventyr. Jag kan inte vänta med att utforska det med dig. Lektion 22. Flygplatssäkerhet. Bara en personlig sak, eller hur? Behöver jag ta ut min bärbara dator under säkerhetskontrollen? Ja, i de flesta fall måste du ta bort din bärbara dator ur väskan och placera den i en separat papperskorg. Det är vettigt. De vill se till att allt är ordentligt undersökt för att hålla alla passagerare säkra. Exakt. Det handlar om att upprätthålla säkerheten. Jag har lärt mig att förbereda mig i förväg för att göra processen smidigare. Bra idé. Jag kommer att se till att ha mina saker organiserade, så att jag inte håller i kön. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är alltid bäst att vara uppmärksam på andra som väntar bakom dig. Jag uppskattar tipsen. Att resa kan vara hektiskt, men att vara förberedd hjälper till att lindra en del av stressen. Absolut. Lite planering räcker långt för att göra resan roligare. Jag är exalterad inför denna resa. Tack för rådet. Jag känner mig mer redo för flygplatsupplevelsen nu. Lektion 23. Kreativ återanvändning. Det låter fantastiskt. Jag har försökt använda gamla möbler för att ge dem ett nytt liv, och det är så givande. Jag älskar den idén. Det är ett fantastiskt sätt att vara miljömedveten samtidigt som du är kreativ. Exakt. Jag har förvandlat en gammal stol till en vacker plantering, och den ger en sådan karaktär till min trädgård. Det är så inspirerande. Jag skulle gärna vilja höra mer om de projekt du har genomfört. Säker. Varje stycke berättar en historia, och jag tycker om utmaningen att föreställa mig något nytt från det gamla. Det är som att ge möbler en andra chans, och jag beundrar det perspektivet. Absolut.
Dessutom är det en bra konversationsstartare när gästerna besöker. Jag kan tänka mig. Det är underbart att dela kreativa resor med andra. Låt oss brainstorma några idéer tillsammans. Jag tror att vi skulle kunna skapa något alldeles speciellt. Lektion 24. Aktivt lyssnande. Ja, jag medlar genom videosamtal och främjar aktivt lyssnande för att förstå alla sidor av en diskussion. Det är en så viktig färdighet. Det hjälper till att se till att alla känner sig hörda och uppskattade under konversationer. Exakt. Aktivt lyssnande främjar bättre kommunikation och kan leda till mer produktiva resultat. Jag håller helt med. Det är otroligt hur mycket vi kan lära oss när vi verkligen uppmärksammar andra. Rätt. Jag uppmuntrar alltid människor att ställa klargörande frågor för att fördjupa förståelsen. Det är en bra strategi. Det visar att du är engagerad och genuint intresserad av vad de har att säga. Absolut. Det skapar en positiv miljö där alla känner sig bekväma med att dela med sig av sina tankar. Jag beundrar ditt förhållningssätt. Det är avgörande i dagens snabba värld att upprätthålla meningsfulla kontakter. Tack. Jag brinner för att förbättra kommunikationsförmågan. De är väsentliga i alla aspekter av livet. Lektion 25. Insikter. Jag har funderat på hur vi verkligen kan hjälpa varandra att förbättra våra färdigheter, speciellt när det kommer till att lära sig nya saker. Absolut. Att dela våra erfarenheter och insikter kan verkligen göra skillnad, tror du inte? Ja, och jag tror att det är avgörande att ge konstruktiv feedback. Det hjälper oss att växa och se saker från ett annat perspektiv. Exakt. Till exempel, om en av oss kämpar med uttalet, kan den andra ge tips eller till om att träna tillsammans. Det är en bra poäng. Och vi kan också utforska olika tekniker, som att använda flashcards eller språkkappar, för att hålla saker engagerande. Ja. Dessutom kunde vi sätta upp små mål för oss själva, vilket skulle motivera oss att hålla oss på rätt spår och fira våra framsteg. Definitivt. Och jag tror att diskussioner om våra favoritböcker eller filmer också kan förbättra vårt ordförråd samtidigt som det gör inlärningsprocessen njutbar. Jag älskar den idén. Genom att koppla språkinlärning till våra intressen förbättrar vi inte bara utan håller det också roligt och relaterbart. Låt oss göra en plan för att dela våra favoritresurser nästa gång. Det ska bli spännande att se vad var och en av oss kommer med till bordet. Lektion 26. Laga mat tillsammans. Jag har en bra plan för vår middag ikväll. Jag börjar med att fräsa löken och vitlöken för att få fram deras fylliga smaker. Det låter läckert. När de väl är aromatiska, vad tycker du att vi ska lägga till för att förbättra rätten? Jag tänkte lägga till lite färska grönsaker. De kommer inte bara att lägga till färg utan också ett näringsrikt inslag till vår måltid. Bra val. Och kanske en skvätt örter för att höja smakerna ytterligare, vad tycker du? Absolut. Ett stänk basilika eller timjan skulle verkligen kunna komplettera rätten och få den att kännas gourmet. Jag älskar hur vi kan samarbeta i köket. Det gör att laga mat tillsammans inte bara produktivt utan också roligt. Ja, och att dela matlagningsuppgifterna säkerställer att vi båda bidrar till den sista rätten, vilket gör den ännu mer givande. Dessutom tycker jag om att lära mig nya tekniker från dig, vilket hjälper mig att förbättra mina kulinariska färdigheter på vägen.
Det är andan. Låt oss göra denna middag till ett utsökt mästerverk som vi båda kan vara stolta över. Lektion 27. Produktunik. När vi planerar att ligga i framkant på denna konkurrensutsatta marknad, funderar jag på vad som verkligen gör vår produkt unik. Det är en bra fråga. Det är viktigt att identifiera vårt unika säljförslag om vi vill sticka ut från mängden. Exakt. Det handlar inte bara om funktioner. Det handlar om den känslomässiga koppling som vår produkt skapar med kunder. Ja. Människor köper ofta baserat på hur en produkt får dem att känna, inte bara dess praktiska fördelar. Vi måste ta tag i det. Rätt. Och berättande kan vara ett kraftfullt verktyg för att förmedla den känslomässiga kopplingen. Att dela vårt varumärkes resa kan få resonans hos potentiella kunder. Absolut. Om vi kan lyfta fram värderingarna och uppdraget bakom vår produkt kan det skapa en lojal kundbas som tror på oss. Dessutom bör vi överväga hur vår produkt löser ett problem som andra inte har åtgärdat. Det är en stark vinkel att följa. Definitivt. Innovation väcker inte bara uppmärksamhet utan bygger också förtroende. Om folk ser oss som problemlösare är det mer sannolikt att de väljer oss. Och låt oss inte glömma kundfeedback. Att engagera sig i vår publik kan ge insikter om vad de verkligen värdesätter med vår produkt. Lektion 28. Kirurgiska lösningar. När det gäller vissa medicinska problem har jag lärt mig att ibland är det enda botemedlet operation för att reparera skadan. Ja, det är en skrämmande tanke. Men i många fall är kirurgi nödvändig för att återställa hälsa och funktion. Exakt. Det är fascinerande hur medicinska framsteg har gjort dessa procedurer säkrare och effektivare under åren. Absolut. Men återhämtningsprocessen kan vara lika viktig som själva operationen och kräver ofta tid och vård på sjukhus. Rätt. Det är därför det är avgörande att välja rätt klinik och kirurg. Du vill vara säker på att du är i duktiga händer under hela processen. Definitivt. Och att ha ett stödsystem under återhämtning kan göra en enorm skillnad i hur snabbt någon läker. Ja. Emotionellt och fysiskt stöd är avgörande. Sjukhus tillhandahåller ofta resurser för att hjälpa patienter och deras familjer att navigera denna resa. Och vi bör också överväga vikten av eftervård. Det är viktigt för att övervaka framstegen och ta itu med eventuella komplikationer som kan uppstå. Absolut. Vägen till återhämtning kan vara lång, men med rätt tillvägagångssätt kan många återfå sin hälsa och sitt välbefinnande. Lektion 29. Konsekvenser av användning av steroider. Det är alarmerande att upptäcka hur steroidanvändning kan leda till betydande hälsoproblem, särskilt hos män, där det kan resultera i en minskning av testiklarnas funktion. Ja, biverkningarna kan vara ganska allvarliga och det är viktigt för användare att vara medvetna om dessa risker innan de överväger sådana substanser. Absolut. Många människor är omedvetna om att strävan efter fysisk perfektion kan komma med fruktansvärda konsekvenser för deras hälsa. Och det är inte bara män. Kvinnor som använder steroider kan uppleva sin egen uppsättning komplikationer, såsom hormonella obalanser. Exakt. Det är fascinerande hur dessa ämnen kan störa kroppens naturliga processer, vilket leder till bestående effekter som kanske aldrig helt vänder. Ja, och det är viktigt att främja hälsosamma alternativ för att förbättra prestanda eller fysik utan de faror som är förknippade med steroider.
Definitivt. Utbildning spelar en viktig roll för att hjälpa individer att göra välgrundade val om sina hälso- och fitnessmål. Dessutom är det viktigt att främja en kultur som värdesätter naturliga prestationer framför konstgjorda förbättringar för långsiktigt välbefinnande. Absolut. Genom att uppmuntra öppna samtal om riskerna med steroidanvändning kan vi hjälpa till att skydda framtida generationer från att fatta skadliga beslut. Lektion 30. Väderöverväganden. Jag förstår att regn ofta är obekvämt, särskilt när vi har utomhusplaner, men jag kan inte låta bli att undra om det kommer att klarna upp snart. Det är ett vanligt bekymmer. Det är förvånande hur snabbt vädret kan förändras. Ibland erbjuder en vacker dag direkt efter ett skyfall. Exakt. Ibland kan lite regn till och med förstärka naturens skönhet och få fram de livfulla färgerna på växter och blommor. Ja. Och för dem som uppskattar utomhuslivet kan en regnig dag ge en uppfriskande omväxling, inbjudande till mysiga inomhusaktiviteter. Sann. Allt handlar om perspektiv. Istället för att se regn som en olägenhet kan vi se det som en möjlighet att koppla av och njuta av inomhushobbyer. Definitivt. Dessutom är det viktigt för miljön. Regn ger näring åt jorden, vilket gör det möjligt för växter att växa och frodas. Det är en bra poäng. Så istället för att oroa oss för regnet kan vi omfamna det och se fram emot vad som följer. Ja. Och om det löser sig snart är vi redo att gå ut och njuta av alla aktiviteter vi har planerat. Exakt. I slutändan handlar det om att göra det bästa av situationen, regn eller solsken.